Det är inte bara mobiler som har fått mjukvarubaserade lösningar och effektsimuleringar för film och foto. Även större kameramärken som Olympus har börjat satsa på det här i deras kameror. Frågan är då ifall det här fungerar i praktiken. Ja, över förväntan. Olympus EM1X och EM1 Mark III är Olympus senaste proffsmodeller. EM1X är en större och tyngre modell med integrerat vertikalgrepp och dubbla batterifack. Storleken tillåter även fler funktionsknappar och den har inbyggd GPS och den är en riktig arbetshäst med snabb autofokus, väldigt snabb sekvenstagning och otrolig sensorstabilisering. EM1 Mark III är den mindre och billigare varianten som i övrigt har samma fantastiska stabilisering och besitter samma mjukvarufunktioner som EM1X. Plus en extra som heter Star AF, vilken gör exakt autofokusering på stjärnhimmel väldigt enkel. Båda kamerorna är stänksäkra, dammsäkra och fryssäkra. Och ifall du använder något av Olympus vädertätade objektiv så krävs det riktigt dåligt väder innan du behöver oroa dig för de här kamerorna. Det som vi alltid återkommer till med Olympus är att deras stabilisering är otrolig. Med fasta objektiv klarar kameran 7 stegs stabilisering. Om du klarar av att handhålla och ta bilder på en 60:e sekund så kommer stabiliseringen att utöka det till 2 sekunder. Och ifall du klarar att handhålla ner till en 30:e sekund ungefär, ja, då kan du räkna med upp till 5 sekunders slutartid handhållet med det här systemet. I och med att sensorn är stabiliserad så kan du även ta multishot-bilder där kameran flyttar sensorn mellan bilderna och bygger ihop dessa till bilder med ännu högre upplösning och detaljåtergivning. Om du använder dem på stativ så kan du nå 80 megapixel. Och nytt för de här två modellerna är att du även kan fota multishot handhållet och då får du en fil på ungefär 50 megapixel. Båda två kan även simulera MD-filter för stillbilder. Här ser ni ett exempel på en bild tagen med en halv sekunds slutartid och med ett simulerat MD32-filter. Vattnet får en mjukare struktur och resultatet är väldigt likt ett fysiskt MD-filter. Ögonprioriterad autofokus har förbättrats och nu kan kameran hitta och följa ögon på längre avstånd, i profil och till och med om ansiktet är delvis skymt. I ögonprio så letar kameran det öga som är närmast kameran, men du kan även välja att prioritera höger eller vänster öga. Om flera ansikten syns samtidigt så kan du peka på det ansikte som ska prioriteras. Med fokusskaffning så kan man göra sitt skärpedjup större genom att använda flera bilder och det finns en funktion i de här kamerorna. Man sätter skärpeplanet på den del av bilden där man vill ha den primära fokusen. Och sen så flyttar kameran skärpeplanet en bit närmare dig och tar upp till 15 bilder i följd där den flyttar skärpeplanet mellan varje bild. Sen så bygger kameran ihop det här internt till en färdig fil och du får även filerna separat om du vill jobba med dem efterhand. Men det är väldigt smidigt att få det färdigt direkt i kameran och bara skicka iväg ifall du vill. Ditt motiv blir väldigt skarpt från närmsta till bortre gräns medan bakgrunden bibehåller sin naturliga oskärpa och bokeh. Olympus Pro Capture är en funktion som låter dig resa tillbaka i tiden. För så länge du håller ner avtryckaren till hälften så tar kameran upp till 60 bilder per sekund. Och den sparar de 35 senaste bilderna i den sekvensen temporärt i RAM-minnet. Det här pågår så länge du håller avtryckaren halvt nedtryckt. Och när du sedan trycker ner avtryckaren helt så sparas de 35 senaste bilderna bakåt i tiden. Och de kommande bilder så länge du håller ner avtryckaren. Du kan spara upp till 99 bilder totalt. Det vill säga 35 bilder som hände precis innan du tryckte ner avtryckaren helt och 64 stycken som följde direkt efter. De här bilderna kan du dessutom ta i råformat om du vill. På EM1 Mark III finns det nu en funktion som heter Starry Sky AF. Du kan välja att prioritera snabbare fokusering eller mer träffsäker.
Oavsett vilken du väljer så tar det en liten stund för kameran att söka av bilden. Men har du stjärnor på himlen så kommer den att sätta fokus rätt. Det är väldigt lätt att använda och otroligt välkommet. Något som är värt att poängtera med M1 Mark III det är att det är ett väldigt kompakt hus. Och kombinerar det med något av Olympus vädertätade teleobjektiv så har det ett väldigt kompakt naturkit. Jämför du med ett fullformatsystem med ett 600 mm objektiv så blir det mycket tyngre och det blir du less efter bara några minuter. Den här bär du flera dagar. Förutom massa coola mjukvarutricks och möjligheten att fota med snabbhet och precision så har du även bra filmmöjligheter i de här kamerorna. Och återigen är det mycket tack vare den inbyggda sensorstabiliseringen. Den gör filmning på fri hand så mycket bättre. Vid foto så strävar den mot en väldigt stilla bild, medan om du filmar så arbetar stabiliseringen med mjukare förändringar och lite mer konstant rörelse. Det finns ingång för mikrofon och utgång för hörlurar. Det finns även focus peaking för att sätta skärpan och möjlighet att filma i Olympus loggformat. Totalt sett så är Olympus M1 Mark III och M1 X två kameror där det yttre inte har förändrats nämnvärt, men det inre har fått en stark uppgradering i form av processorn som ytterligare förstärker Olympus funktioner och klämmer ur ännu mer av deras sensorer. Både i form av bättre prestanda men också mjukvarudrivna simulerade effekter. Kompakta, tåliga, välbyggda och högpresterande. Om du inte måste ha fullformat för dess unika egenskaper så blir du garanterat nöjd med Olympus M1 Mark III och M1 X. Det här är riktiga arbetshästar.